men det känns bra. Det är ju tredje gången i år, vilket känns helt sjukt. Så nu är man verkligen mamma på riktigt. Ja, verkligen. Du har varit mamma i 3 år nu, va? 2,5. Så jag tajmade in första galan bra, liksom. Men du, idag kom det ju en nyhet om att du kommer programleda Hemliga beundrare, eller hur? Hur känns det? Men det känns ju jättekul. Det är ju min första programledarroll. Så det är ju helt otroligt och någonting som jag har drömt om typ hela livet. Så det är jättekul, verkligen. Det är verkligen så att det har varit en dröm. Ja, absolut. Absolut. Så här, någonstans så tror jag att mitt YouTube-ande... Alltså det har ju varit en plattform där jag kunnat vara programledare själv. Men också kul att få testa att vara det på ett, liksom, ett riktigt TV. När drar det igång? Vi kommer börja inspelningarna redan i december och så kommer det komma ut i början av 2020. Så det går fort! Ja, verkligen, verkligen. Men du, till lite tråkigare nyheter nu. Du har varit ganska öppen om din relation. Hur går det nu med maken? Ja, men vi kämpar på, det gör vi. Och vi har en jättebra relation, vi firade första dag igår. Och vi hoppas på det bästa. Hur var det, hur var första dag och vad gjorde ni? Ja, men det var väldigt mysigt, vi gjorde faktiskt pasta. Hemma gjorde pasta för första gången. Så jag gjorde en deg och de killarna gjorde en. Det blev ingenting utav deras, men det blev i alla fall en middag. Så det var bra. Det var fantastiskt att höra. Hur ser du på kvällen? Vad ser du fram emot? Ja, men jag ser ju alltid fram emot den här lilla gråtfesten. Men framför allt att träffa alla andra mammor som alltid är så här supertaggade för att de har lämnat barnen hemma. Så det är väldigt kul. Vad vill du säga till alla de mammor som kämpar med jobb och stress och press från alla håll? Att de inte är ensamma och att det hjälper väldigt mycket att prata om det. Träffa andra mammor och ja, man kan känna sig så ensam när det är tufft ibland som mamma. Och jag tror att bara prata mer.